Ja. Ja, hur hanterar du allt tyckande runt dig? För det är ju mycket, det är många som är liksom, tycker och gör saker runt dig. Hur hanterar du det? Jag har faktiskt haft ganska tur. Mm. Jag tycker att alla kommer inte att tycka om mig. Mm. Och det är ju förståeligt. Och de som gör det är de som jag uppskattar. Eller nej, det ljuger jag. Jag uppskattar alla, även om de inte gillar mig. Mm. För förr eller senare när de träffar mig så är det jättesvårt att inte göra det. Ja, vad skönt. Ja, men, nej, men jag tar det inte så hårt om det är något. Mm. Har du bra självkänsla? Nu har jag bra självkänsla. Ja, det känns som det. Ja. Ja. Mm. Förut när man är ung, vilket jag nu har kommit på, det tillhör ju att man ska ha ganska dålig självkänsla. Mm. Man ska vara lite osäker, man ska känna, är jag duktig i skolan? Passar jag in? Mm. Det ska inte bli ett problem, men man måste känna lite av det så man kan lära sig att vara social. Mm. Men hur har du fått bättre självkänsla? Har du gjort något specifikt eller har det bara blivit så? Jag har opererat. Nej. Jag har helt enkelt vuxit. Jag har lärt mig, jag har trott på vad mina vänner och folk runt omkring mig säger. Mm. Och jag tror mest att man mognar. Man får ett inre lugn och sen är det mitt ansvar att uppfostra mina barn så att de får en stark självkänsla. Mm. Hur gör du då då? Nu är ju jag otroligt duktig på det av någon konstig orsak. Ja. Jaså? Ja. Ja, vad härligt. Ja, eller? Vad tycker du, Sara? Jag tror också. Ja. Tycker du att du har fått lära dig att ha en bra självkänsla, en inre trygghet? Liksom? Ja, och du har alltid en jättepositiv attityd med allt. Så it rubs off. Mm. Det smittar liksom av sig. Ja, precis. Hur tycker du att Maria, har hon förändrats någonting under hela den här Hollywood-fruaresan? 8 säsonger. Ja, I can't believe it. Men det är jättekul. Mm. Men tycker du att jag har förändrats? Har jag blivit arg? Har jag blivit kaxigare? Tror jag att jag är något? Nej, jag tror det är lika goofbally som du har. Hon har varit sig själv hela vägen. Ja. Hur har det varit liksom att ha mamma i tv på det här sättet och ett kamerateam hemma lite då och då? Ja, hemma är det jättekul och vi har like, så roligt med filmteamen. Mm. Men it's weird because vi bor i Kalifornien och ingen vet vem hon är. Oh my gosh. Det är mest i Sverige. Ja. Som vi är. De har inte koll på dig där i Hollywood, eller hur? Nej, de struntar ju helt i dig. Det är ju såklart tanterna i affärerna som tycker det är jättekul och kompisarnas föräldrar. Precis. Men när vi kom till Sverige, det är så kul att se alla. Vad roligt. Ja. Men ni bor tillsammans nu hela familjen igen och ni jobbar ihop också med ett nytt klädmärke, eller? Mm-hmm. För första gången ska vi göra någonting helt själv från början. Så jag och Sara och Hanna ska starta Montazami Brand, vilket är kläder. Vi ser lite där. Ja. Jag tycker den byxdressen till vänster ser väldigt snygg ut. Ja. Ja. Den lägger jag in en order på direkt. Ja, ja, och typ sådana här roliga saker. Ja, jättesnygg. Men det bästa av allt är att det är inga knappar just nu i början. Nej. Och inga dragkedjor. Nej, okej. Okay. Är det stretch också? Så one size fits all? Nej, det är small, medium, large. Ja. Men det är snyggt och stiligt och du liksom framhäver din kvinnlighet, men på ett fint sätt. Mm. Inte något konstigt. Och bekväma och bra material. Handtvätt, lätt, jättebra. Inte... Ja. Mm. Ja, men den ser vi fram emot att se. Jag vet att ni ibland har haft någon sån här familjeråd. Ja. Jag hörde om det. Vad hände på de här Maria Montazami Family Meetings? Ja. Det var faktiskt någonting jag började med för en månad sen, så det är ganska nytt. Mm. Men Nicholas och Cameron vart jätteosams över en liten sås och vart osams i 2 veckor. Över en sås, missuppfattning, och jag hoppade in och skulle fixa allt, men det gick inte. Lång historia. Och Sara var lite arg på Emma och jag var jättesur på någon, jag vet inte. Så jag tänkte, nej, du går inte det här. Så jag tänkte, nu måste vi prata ut. Så jag sa, family meeting 6 på söndag. Tårta och kaffe serveras. Mm.
alla kom. Ja, vad roligt. Jättekul. Och det slutade med att jag gråt. Och Sara sa någonting till kameran att it hurts my feeling. Va? Sa han. Du vet, för jag hade inte en aning om. Så jag sa, herregud, det här är ju fantastiskt. Ja. Varför inte, när alla går åt olika håll, samla till ett möte och säga, vi tycker det är jättetråkigt att du gör just så här. Men man kan liksom inte hoppa på en person, utan alla får lite salva av saker som kanske kan ändras. Så det här kommer bli ett stående moment i familjen nu? Att ni kommer ha family meetings lite då och då? Ja, om det uppkommer ett problem. Hur är stämningen i familjen nu då? Bra. Ja, mycket bättre. Vad härligt att de kom överens där om såsen och kunde förlåta varandra. Nu det känns... har vi två såser om det kommer hem. Det känns bra. Ja. Du, ni ska få fortsätta att jobba i köket, Maria och Sara.